utse och entlediga samtliga styrelseledamöter i 7 namngivna forskningsstiftelser. Vi socialdemokrater tycker inte att detta är ett bra. Välkommen till denna extra sändning. På ön Montserrat i östra Karibiska havet har vulkanen Chances Peak återigen blivit aktiv. Ön har under 90-talet drabbats av flera utbrott och man befarar nu ett stort utbrott med enorm förödelse kan vara nära förestående. En bybo filmade den här sekvensen tidigare idag. Vid tidigare utbrott så har flera byar blivit helt utplånade och många människor har omkommit när de inte hunnit undan de mycket heta så kallade pyroklastiska flödena som i hög hastighet sköljt över byarna. Ett flertal experter menar att ett stort utbrott kan komma att förgöra delar av ön på samma sätt som Vesuvius en gång ödelade Pompeji. Enligt vad vi erfar så kommer guvernören inom kort att begära stöd från de internationella insatsstyrkorna som ska bistå vid riskbedömning och beslutsfattande kring en eventuell evakuering av ön. Vi har med oss Anders Karlsson från Seismologiska institutet i Uppsala. Anders, vad är den största faran just nu? Ja, den mest akuta faran just nu det är att Montserrat kommer att råka ut för en katastrof på grund av starka pyroklastiska flöden. Ett pyroklastiskt flöde är het aska, lava och småsten som i en hastighet av 110 km i timmen kommer att välla ut ur vulkanen med en temperatur på över 1400 grader. Så du förstår att det här är en otrolig hetta som utvecklas. Ja, men om man nu känner till detta, varför har man då inte evakuerat öborna med en gång? Det är ju så här att den vulkaniska aktiviteten, det här sker ju inte så ofta. Efter ett vulkanutbrott kan man säga att vulkanen lättar lite på trycket. Och sedan det senaste utbrottet har en så kallad vulkandom börjat byggas upp i kratern. Du kan se det som en böld där det är lava som trycker upp hela berget. Det blir som en upphöjning. Och det är ett tydligt tecken på att det här inom kort faktiskt kommer att kollapsa. Med följd att de här pyroklastiska flödena kommer att välla ut för bergssidorna. Kommer befolkningen att evakueras? Ja, det är absolut att rekommendera. Och vårt institut har sagt till guvernören att nu är det dags att agera. Jag vet att guvernören har tagit kontakt med den svenska regeringen. Bland annat om hjälp med insatsstyrkor för att planera det här. För det här, det är ingen lätt apparat. Folk vill gärna bo kvar, de vill inte lämna sina hem och så vidare. Men man måste agera nu. Och med detta tackar vi Anders Karlsson från Seismologiska institutet i Uppsala. Guvernören Sara Johnson har i ett inspelat inslag bett Sveriges regering om hjälp. Tack för att ni har samlats här idag. Jag heter Sara Johnson och är ön Montserrats guvernör. Att vulkanen Chances Peak har fått ett utbrott igen innebär att vi står inför en mycket allvarlig och livshotande situation. Jag har vänt mig till er regering och fått klartecken om att ni från och med nu kommer att hjälpa oss i denna svåra situation. Er insats är mycket viktig och vårt örikes framtid kan hänga på era beslut. Jag vill ha er hjälp. Och därför är ni från och med nu indelade i mindre grupper med några specialister i varje grupp. Utifrån det råd jag får från er kommer jag sedan att fatta beslut. Det innebär också att jag är ytterst ansvarig. På F7 Såtenäs väntar en av svenska flygvapnets transportflygplan av märket Hercules på er. Under resan till Montserrat vill jag att ni förbereder en kort briefing i form av en skriftlig presentation. Den ska innehålla geografisk fakta om ön, läge, storlek, typ av vegetation, klimat, befolkning, bebyggelse, historia om ön och vulkanaktiviteter.
Samtliga grupper ska vid framkomsten till Montserrat vara beredda på att föredra en muntlig briefing.